När man ska festa vill man ju helst göra det med kompisar eller sin familj. Men ibland tvingas man bli full med kollegor och folk som man bara känner genom jobbet. Och då blir det ofta lite stelt. Därför uppfanns aktivitetsfyllan. Ingen kick-off idag är värd namnet om man inte har fått åka ribbåt, bada tunna eller spelat improvisationsteater med Helge Skog. I industrialismens barndom var ofta en hel bygd knuten till en arbetsplats, bruket. Och då blev kickoffen en verklig folkfest. Folkfest på den tiden betydde att man gick struttigt fram och tillbaka på Storgatan i vadmalsrock och kliiga långkalsonger i 30 graders värme tills man tuppade av. Här ser vi säsongsarbetare på Skistar i Lindvallen som svetsas samman på fyllan med folkdans och bögbråk. Säsongen 1897-98 blev Skistars bästa någonsin. Teknikens landvinningar revolutionerade aktivitetsfyllan. Här ser vi en råpackad Vicky van der Lanken ofokuserat fylleköra en zeppelinare kors och tvärs över gärdet medan personalen på Oscarsteatern tvingas titta på en hel eftermiddag. En hel bransch växte snabbt upp i skuggan av företagsfesterna. Eventbolagen. Här ser vi pionjärerna Fieldwork i aktion på SVT Sales vårfest. Temat var nötkreatur och en som var bra på lyset var gamle programledaren Per Sinding Larsen med en så kallad björnfitta käckt på svaj. Här ser vi honom strax innan säckhoppningen när han biter sönder Peter Lemarks ytterrock. Ett populärt men lite dyrt inslag på företagsevents har alltid varit horor. Göingeflickorna fakturerade 30 000 för 2 timmars sång och prostitution i Vitfors monter på Vildmarksmässan 1928. Aktivitetsfyllan är och kommer alltid att vara en möjlighet för anställda och chefer att lätta på trycket genom att bli pruttfulla och ligga med någon i något förråd.